bra bränna av sina stunder på golfbanan den här veckan också när han inte spelar tennis. Mycket bra golfspelare. Otroligt bra golfspelare. Många tennisspelare som faktiskt är det. Ja, riktigt fin boll. Oj, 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 oj. Ja, det är klass. Oj! Det är turneringens boll, Patrik. Det är turneringens boll. Ja, det är verkligen turneringens boll. Som Leo vinner. Kanske ger honom lite extra tändvätska här nu.